Ser inte ett direkt militärt hot mot Sverige. Däremot så har ju hela situationen när Ryssland så aggressivt invaderar ett fredligt och demokratiskt land som Ukraina ökat spänningen i hela närområdet. Därför är det en ökad spänning också för Sverige. Det är ju så här att inrikesministrarna har ju tittat på att man ska ha en förenklad möjlighet om man kommer från Ukraina att komma in i Sverige. Och exakt hur det ska gå till, det kommer inrikesministern att berätta om mer efter de här besluten. Som det är nu så är ju hela situationen väldigt spänd. Men Sverige har en säkerhetspolitik som handlar om att vi är militärt alliansfria. Och det är vi också precis som Finland, men vi samarbetar mycket nära med NATO när det gäller övningar eller när det gäller deltagande i ministermöten och så vidare. Och vi har ungefär ett 30-tal samarbetsavtal med olika länder och organisationer. Dessutom så har vi ett starkt försvar. Sedan 2014 så kommer ju ökningen av försvaret vara 80%. Och statsministern har varit tydlig med att vi behöver öka försvarskostnaderna ytterligare. Nej, det stämmer inte riktigt. Utan det är så här att vi har ett väldigt rigoröst regelverk för vapenexport. Men regeringen kan fatta beslut och förra gången vi fattade ett sådant beslut, det var 1939, i att ge vapen till ett krigförande land. Så det är så länge sedan vi använde den möjligheten. Och nu har vi då fattat beslut om 5 000 pansarskott till Ukraina. Men regelverket, det är det som har blivit skärpt när det gäller vapenexport för ett par år sedan. Zelenskyj är ju president och Kuleba är utrikesminister. Jag har träffat båda vid flera tillfällen när jag har rest till kontaktlinjen, alltså mellan de icke regeringskontrollerade områdena i Donbass och resten av Ukraina flera gånger och känner utrikesministern Kuleba mycket väl. Och de gör heroiska insatser nu för sitt land och håller uppe moralen för folket som nu är utsatt för en grym och orättfärdig invasion av Ryssland. Jag hoppas på det är ju att de enormt tuffa sanktioner som EU och flera andra länder som USA, Japan, Australien, Storbritannien och så vidare har infört, samt det massiva stöd till Ukraina, både i form av vapen, EU beslutade om 4,5 miljarder för inköp av militärmateriel och vapen och ett stort humanitärt stöd, att det ska få Putin att bestämma sig för att istället för att kriga och invadera, lösa frågan vid förhandlingsbordet.